Vi har fått väldigt många samtal från människor som vill ha stöd och hjälp och ha frågor. Men också sådana som vill bidra till att komplettera den bild kring gärningspersonens anställningshistorik som vi inte hade igår, helt enkelt. Vi jobbar på att fylla i om det finns andra anställningar eller under andra perioder. Och det har vi kontaktat som människor som vill komplettera. Vi sa också igår att i personakten så finns det inga anmälningar eller misstankar. Man har gjort registerkontroller och allting sånt. Och det vi började titta på igår, det var ju, har det kommit fram anmälningar som kanske inte ligger i personakten? Finns det någonting annat som vi skulle kunna ha gått på? Och även där så har det varit personer som har hört av sig och sagt, har berättat om händelser som de vill att vi ska titta på. Innebär det att det är saker som personer har larmat om under tiden som gärningsmannen levde och jobbade på förskolorna? Det har varit åtminstone ett par personer som har kontaktat oss och sagt att men vi hade en konstig upplevelse eller vi hade det här eller det här och det skulle jag vilja att ni tittade på. Och det gör vi just nu. Men menar de här personerna då att de har faktiskt larmat om det också? Ja, men precis. De tycker att ja, men vi uppmärksammade ju någonting. Vad tänker du om det nu? Det visar sig att föräldrar har larmat och kommunen inte har tagit tag i det. Men det är någonting väldigt konkret som vi måste gå vidare med.